Jag heter Elsa Bergman och jag spelar kontrabas framförallt. Senaste året har jag börjat spela elbas också, men framförallt kontrabas. Jag spelar frijazz och improviserad musik. Det med frijazz som tilltalar mig är liksom energin, tror jag. Att det är liksom den fysiska energifältet som jag kan känna att när det uppstår och jag får vara i det så mår jag väldigt bra. Jag kommer ihåg att jag improviserade med en kompis när jag gick på gymnasiet som spelade trumpet. Och att det mer var så här, det bara, wow, vad händer? Så här, gud, det här får vi inte berätta för någon. Typ. Att vi låste in oss på ett rum och bara, shit, alltså, så här får man ju inte göra, men fan vad kul. Det är jätteviktigt för mig att känna att jag har utrymme att improvisera. Annars så känner jag mig väldigt låst. Och alltså, även i fritt improviserad musik kan man känna sig väldigt, eller jag kan känna mig väldigt låst. Det känns som att det ofta är det som är utmaningen, liksom, att försöka hitta vägar hur man kan få utrymme och också ge utrymme till de andra i gruppen. Och vissa gånger så bara flyter det liksom, och det är underbart. Vad jag hittar med inspiration, alltså det är klart att jag lyssnar på musik och så här, ser på film, typ läser böcker, det tror jag. Eller livet liksom, bara att man lär känna en ny människa eller åker till en ny stad eller någonting. Men framförallt så är jag tycker det är jätteviktigt med miljön liksom, där man bor, liksom när man rör sig. Och jag känner i Stockholm att jag har en väldigt trygg miljö liksom, och samtidigt inspirerande. Att man kan gå på konserter eller gå till replokalen och bara liksom fråga vad någon håller på att öva på eller lyssna på. Och det tror jag att alltid har varit, alltså, så länge jag har hållit på med musik, att det har känts som A och O. Liksom. Att kunna spegla sig i andra och följa andra liksom, i deras utveckling. Och så jag skulle säga att det är där jag hämtar inspiration eller kreativitet. Festen är en frijazzkvartett som jag tycker väldigt mycket om. Det är Isak Hedtjärn som spelar klarinett, Lisa Ullén som spelar piano och jag spelar kontrabas och Erik Karlsson spelar trummor. Och det är ett sånt där band som det bara känns otroligt lätt att spela i. Och att det liksom man kan bara köra på hur mycket man vill utan att köra över någon. Utan att det snarare blir att man bara får massa så här energi tillbaka. Så det är både den konstellationen att liksom hänga tillsammans är som en så här energiurladdning och att spela tillsammans. Jag har också märkt att publiken blir väldigt glad av musiken. Om jag skulle ge något råd till någon som är yngre eller liksom, ja, har börjat, ja, som är på en annan plats liksom, så är det nog att gå på lusten mycket. Liksom, att så här, värna om lusten. Göra det som man tycker är kul och skita i det som man inte tycker är kul. Inte tänka att man måste så här lära sig vissa saker för att det är någon som har sagt det eller att man måste spela med folk för att vara snäll eller någonting. Att ha det som mål och drivkraft. Eller.